Det här är bra. Det är det de har snackat om i den tunneln i Malmö de har gjort. Okay. De har snackat om kontrollerna i och med att det har blivit något som kallat bromsdamm på spåren. Eller på något spår och bromsar. Fyra tumblar. Ett för varje spår. Men lite längre, 100 meter norrut, så är det här spåret och det här spåret går ihop till ett spår. Och samma sak för den platsen. Det är det som är skjutarna.